Hej och välkomna till oss på Standby. Vi har med oss Glenn. Och Christian. Ja, precis som vanligt. Och vad har vi framför oss idag, Glenn? Idag har vi en nummerplåtshållare. Ja. Det låter ju udda. Vad är så speciellt med den då? Ja, men den här kan man ju montera då fram innan man sätter på själva registreringsskylten. Den är ju väldigt flexibel för att man ska liksom följa kurvaturen på fordonet helt enkelt. Men vad är det som är mer speciellt? Vill man bara ha en hållare eller vad är det den gör? Du vet att i ändarna på skylten så sitter det varningsljus. Ja, just det. Som vi kan se. Ja, och de kan man ju få i gult ljus då. Och man kan också få dem i blått ljus. Precis. Men de blåa finns ju en annan variant också. Ja, den blåa finns med något som kallas för tinted eller sotade lampor som är lite mörkare i... Ja. Då syns inte lamporna på samma sätt. Och den här produkten är ju bra på det sättet att den sitter längst fram på bilen. Och när man kommer till en korsning så är det det första det som det syns. Så längre fram än så får man ju inte ett ljus helt enkelt. Nej. Men vill man veta mer om produkten så finns ju alltid i vår hemsida, standbygroup.se. Eller så... Ring för de där jobbar. Ring ja, bara. Ring. Nu ringde det där. Nu får jag, kände jag direkt där. Kan vara bra. Hej!